Från Nikkaluokta är det 19 kilometers vandring till Kebnekaise. Man kan korta vandringen 6 kilometer genom att åka båt. På vägen får man en försmak av terrängen som senare kommer att möta en. Man kan dricka vattnet om man vill. Man kan också gå över det. Och kanske ta en bild. Det är i alla fall skönt när man kommer fram till Kebnekaises fjällstation. Ett ställe med över 200 bäddar och en massa tältar runt omkring. 23 kilometer låter inte så mycket. Men ska man samtidigt gå 1600 meter uppåt och 1600 meter neråt, ja, det blir mer än man tror, helt enkelt. Varför Gud gjorde så att vägen till Kebnekaise skulle börja med att man nådde en höjd på 1700 meter för att sedan gå ner 200 meter och sedan börja klättra upp igen, det vet jag inte. Men så är det i alla fall. Det är mycket pannben som gäller. Det är det verkligen. Men det är 200 meter ner här. Man kommer inte längre. Klockan är kvart över två, det är torsdagen den 5 juli och Karin och jag står så högt upp man kan komma i Sverige, Kebnekaises sydtopp, och vi hälsar till er alla därifrån och önskar att ni kunde ha varit med här. Det är lite kämpigt att ta sig hit om man uttrycker det lite försiktigt, men hälsningar i alla fall från Kebnekaise. Karin Berglund åker rutschkana ner för Kebnekaise sydtopp. Kommer här. Nu står våra namn där i alla fall i boken i toppstugan på Kebnekaise. Och vi kom ner trots att sulan i kängan lossnade med ett par kilometer kvar. Men det finns ju gummiband. Båttrafiken över Ladjujavri drivs för övrigt av son och sonson till Enoch Sarri, han som var känd för att spå väder i fisk. Jag hoppas att vi kommer tillbaka, men jag vet i katten om jag kommer att gå och försöka gå upp på toppen igen.